Hej alla söta och välkomna till avsnitt 224 av Stellanbloggen. Ja! Idag är det måndag den 30 januari 2017 och jag har inte spelat in så många avsnitt än det här året för att jag har liksom inte haft så mycket att prata om för att jag har varit sjuk och det är väl inte så kul. Varken för er att lyssna på eller för mig att prata om. Och jag har jobbat, vilket känns också som en sån här grej som kanske inte så där kul att lyssna på mig och berätta att jag har jobbat. Det är liksom inte så mycket mer än så. Vad mer? Jag börjar umgås med en ny kompis. Vad har jag gjort egentligen? Jag spelar Stardew Valley, men nu känner jag att jag börjar nå slutet på det spelet. Jag har åstadkommit det mesta som jag vill åstadkomma, så jag får gå vidare till nästa grej. Och det är väl lite det som jag tänkte prata om i det här avsnittet. Vad blir det här årets stora grej? För att förra året så gav jag ut en bok. Och året innan det, om jag inte minns fel, ja, det var ju en hel del saker då. Det var året innan det som jag skrev klart boken och begedde mig till USA och bodde på fruktgården och levde där. Så vad har det här året att erbjuda? För tidigare om åren så har det varit liksom att jag ska ge ut ett nytt album eller att jag ska gå ner halva min kroppsvikt. Det har varit så här, projekt som jag har tagit mig an och faktiskt slutfört också. Men jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra det här året. Det är några saker lite i luften. Jag har börjat på ny musik. Och jag har ju en del nya instrument och sånt, så att det känns lite som ett alternativ. Sen så är jag också sugen på att börja lära mig göra enkla spel. Det vore kul, för det är något jag har drömt om att göra sedan jag var en liten ställan. Okej, inte så liten, men jag var väl kanske 6, 7, 8 där någonstans när min dröm om att bli spelutvecklare började. Men jag har liksom... Jag insåg tidigt att jag ville designa spelfigurer och göra allt det konstnärliga roliga. Jag hade ingen som helst dröm om att koda eller att hålla på med sådana saker. Så det får vi se hur det blir med det. Vad mer skulle jag kunna göra? Jag hade ju planen på att börja måla, men det blev liksom inget av det. Jag vet inte vad det var. Jag tyckte väl att jag tror att det var för att jag inte hade börjat jobba ännu och fortfarande hade lite ont om pengar, så jag kände inte att jag kunde investera i bra målarfärg och staffli och hela det tjosan. Vad mer skulle kunna vara ett kul projekt? Vet inte. Det finns massor. Jag skulle kunna göra film. Det är något som har varit en del av mitt liv tidigare. Fast den här gången så tänker jag verkligen inte vara filmproducent, för det sög. Ingen behandlar producenten med respekt. Så kanske kortfilm. Musikvideos har jag gjort en hel del tidigare, så det är inte omöjligt. Det har jag faktiskt lite planerat också, jag har fått någon förfrågan. Så det är lite sådana saker jag funderar på. Vad ska jag göra egentligen? Har ni några idéer? Vad tycker ni att jag ska göra? Vad mer? Igår så var jag på spelkväll och körde lite brädspel. Så Terra Mystica körde vi. Alltid kul. Då fick jag testa en expansion och det var skojigt. Jag var en tant med en gaffel på huvudet. Typ. Sen så körde vi Exploding Kittens, vilket jag inte hade kört tidigare. Det var väldigt kul. Det är väldigt simpelt, men samtidigt väldigt strategiskt. Det är lite rysk roulette, fast med exploderande katter. Åh nej! Åh nej! Det är inte så dramatiskt som det låter. Det är ett kortspel helt enkelt. Trevligt. Vi körde lite Cards Against Humanity också. Alltid kul. Bjuder på många skratt. Så länge som man är omringad av människor som faktiskt har humor. Vilket är subjektivt, men
Det finns ju också de som är väldigt präktiga och tycker att det är faktiskt inte okej att skämta om roliga saker. Men som tur var så var jag omringad av människor med väldigt bra humor, så att vi hade väldigt roligt tillsammans. Ja, vad mer? Jag tror inte det är så mycket mer. Jag ska väl sätta igång och kanske ta en sväng på stan, tänkte jag. Ska köpa mig en shaker. Kanske ska gå och simma, det vore trevligt. Simma några längder. Det är alltid uppbyggande och just nu så är det väldigt fint väder. Jag jobbar inte idag och jag jobbar inte imorgon, så att jag känner att jag har en väldigt skön, härlig, fri dag. Sådär. Sen får jag min första semester sen. Jag har inte haft någon semester på snart ett år. Så jag får min första semester, 5 dagar, woohoo! Det är bättre än ingenting, snart. Så att då ska jag få lite besök och så. Och det ska bli jättekul. Så vi har lite saker planerade. Så lär jag berätta om det senare. Så det är ungefär vad som gäller just nu. Så är det. Men hur mår ni? Nästa avsnitt så betalar jag räkningar. Nästa avsnitt så besvarar jag frågor, kommentarer och funderingar. Så jag har samlat på mig några stycken. Men om det är någonting som ni undrar över, så skriv. Skriv någonstans på YouTube kanske. Eller något. Och så svarar jag på det i nästa avsnitt. Så. Och så har jag en riktigt, riktigt fräsig grej planerat som jag inte kan berätta om ännu. Så då har ni det att se fram emot. Okej, tack för att ni tittar. Ni är söta, fina, vackra, underbara och mysiga.